Det var det. Hej så, mitt namn är Mikael och jag har gjort en fiskplanka tillsammans med min fiskare Anders. Den här fiskplankan är framtagen till egentligen våra gäster på restaurangen. Och när vi har tagit fram den här plankan så är det ganska många olika sorter här. Anders älskar att hålla på med fisk. Han experimenterar otroligt mycket. Så att varje gång han kommer leverera fisken på morgonen så har han alltid någonting nytt på gång som han har funderat, klurat på. Och här är ett litet prov på alla de grejerna. Det som jag tycker är absolut det mest intressanta så är att vi använder simpa. Simpa är ingen rolig fisk om man ska ha annan fisk att få i nätet. Och det finns gott om simpa i Östersjön än så länge. Får vi se vad torsken gör. Torsken äter ju simpa. Och torsken börjar ju hitta tillbaka till Östersjön. Men än så länge finns det jättemycket simpa i Östersjön. Och simpan har vi tagit tillvara här på olika alternativ. Simpan är inte, ja, den är ungefär, ja, inte lika vacker som mig då förstås. Den är lite taggig och ja, lite smalare är den än vad jag är. Och den är nu då att vi har skärit ut själva stjärten och sedan så har vi rökt stjärten och marinerat upp den då med olika smaker. Och de här smakerna följer också säsongen. Att under julen så har man lite julsmak på den och sedan till midsommar så sätter man lite sommarsmak. Och det är en mycket trevlig sak som också är, och det är den här rommen. För simprommen har två olika färger på sin rom. Det spelar ingen, liksom när man tar en fisk så måste man öppna och se vilken färg det är på rommen. Ena är lite grön och andra är lite gul. Och den här plankan innehåller också rätt mycket ben. Men oftast är det ju så att folk är lite rädda för ben. Men då kör vi som abborrfilén så garanterar Anders att den är helt benfri. Och att om det är så att någon gäst hittar ett ben, så är det så att då får kocken gå ut och ge en puss för varje ben som är. Och det där är ju, jag har märkt hos kockarna att emellanåt när de ser att det är en liten söt flicka eller, ja, eller en pojke så brukar det åka något ben med. Men ja, ofta sväljer de det där ben och inte säger att det var ben i. Men det kan ju hända. Den här plankan också har ju en liksom, den serveras i 10, så här kommer den serveras, och 2 personer. Och den har också en beskrivning, så att det är storytelling när man äter den här. Så man får mycket mera än bara smakerna. Därför här står också historien i den här. Och det här tycker vi är en jättespännande grej som vi arbetar med på Åland.